För ett eh, litet exportberoende land så gäller med viss naturlighet att eh, utrikespolitiken påverkar inrikespolitiken. För att inte rent av säga att det faktiskt styr inrikespolitiken. Så när eh, Tjernobyl-flickan skriker i facett att eh, nu är det dags för det Investor-styrda CIA-projektet EU att införa sanktioner mot Vitryssland. Ja, då är det också dags för Kina att vända sig inåt och skrapa giftet från benen. Enligt Peking och en av Xi Jinpings äldsta medarbetare. Och, eh, Ja, i USA så kommer Kevin Kleinsmiths vittnesmål och samverkan med John Durham att göra så att fördämningarna brister och kärnan på den djupa staten kommer att dränkas. Och då mina vänner, då, då är det onsdag. Inte vilken jävla onsdag som helst utan onsdagen den 19 augusti. Och då han, ja då är det dags för onsdagsmys såklart. Ja, som sagt, i USA så gäller att eh, John Durhams utredning går framåt och eh, den för detta CIA-juristen Kevin Kleinsmith, han samarbetar med Durham och eh, han har förfalskat dokument gällande Carter Page och han har lagt till ett litet inte där, lite påpassligt, vilket innebar att eh, Carter Page inte var en person som samarbetade och arbetade för CIA. Den här lilla handlingen användes sen och skickades in till de här FISA-domstolsansökningarna, i och med de här ansökningarna. Alltså. Och därigenom blev allt fel. Och det här kommer nu att nystas upp eftersom Kevin Kleinsmith har fått åtalseftergifter och han kommer att sälja ut det här big time. Helt enkelt. Och ja, det var ju inte det enda med Kleinsmith som bekant. Han var ju en av de ledande juristerna i en annan utredning som vi nämnde förra gången. Han var en av de som hade hand om utredningen om Hillary Clintons hantering av privata e-mailservrar under Benghazi-gate och så vidare. Och det här kommer naturligtvis att uppdagas vad det lider nu. Och det här går ända upp till topp till Barack Obama såklart. Så att vi ser Michelle Obama sitta och peppa för att det till varje pris nu gäller att rösta bort Donald Trump. Det kanske vi inte ska se som någon ja, större överraskning helt enkelt. De gör vad de måste helt enkelt för nu börjar det stramas åt ordentligt. Händelseförloppen accelererar dramatiskt som alla kan se nu, ungefär som vi har beskrivit att de skulle komma att göra faktiskt. Och eh, först och sist vill jag då tacka för det benägna bistånd ni bidrar med i det här i form av att ni följer Youtube-kanalen, ni ber era vänner att prenumerera på Youtube-kanalen, ni bidrar på Swish och Patreon och ni läser fördjupningar på karlnorberg.se. Ni ska ha ett stort tack, det är mycket värt just nu kan vi säga och det här växer som sagt jättesnabbt och det går jättebra. Och det är väl så att det är ju inte så många som talar om de här frågorna av förklarliga skäl eftersom så att säga Stockholmsbyråkratin är vad den är och det är den mest institutionaliserade korruptionen i hela världen. Vilket då allt fler börjar upptäcka och se så här mönstret i de här utvecklingshändelserna och som alltid så är det så, var är svenskjäveln? Det är alltid det det handlar om. Och det här kommer vi tillbaka till Ja, ett antal gånger under dagens lilla mysstund vi nu ska ha tillsammans. Och eh, ja, vi kan ju inte så att säga, annat än att undgå sig att se <hör> att när eh, munblöjan kommer som <hör> huvuddiskussionsämne och eh, Sverigedemokraterna <hör> ger sig ut på gatorna i Stockholm och delar ut munblöjor Ja, då måste nästan alla förstå att det här med att rösta på folk som sitter i eh, horhuset Rosenbad, det är, det är vad det är helt enkelt. Och ja, Man kan ju torka tårarna och skratta åt det här nästan. Men hur som helst, det, det kommer ju inte att hjälpa. Det borde nästan alla ha förstått vid det här laget och, och väldigt många har förstått det naturligtvis. Men det finns rätt så många människor fortfarande som har lite svårt med att köpa att det verkligen är så här illa. Vi är ju trots allt svenska och, och bra liksom. Det vi fått lära oss, en humanitär stormakt och så vidare. och så vidare. Men, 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 men. det är som det är med den saken och det lär den svenska befolkningen bli varse. Och vi kanske ska skicka en tacksamhetens tanke till omvärlden för att de upplyser oss om det här förhållandet som faktiskt har varit i över ett sekel. Fantastiskt jobbat svenska folket! Och eh, vi kan väl säga så här att eh, när eh, man, man man kör ju de här, vad ska man säga, utspelen, mediala utspelen för opinionsbildning från den djupa statens sida. De blir ju lite halvtöntiga då om man så säger. Och det är klart att när det är ryssar då som sätter ut priser för att man ska skjuta på amerikanska soldater och det kommer ut i så att säga ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier, då kan man nästan vara helt säker på att det är meningen att det ska opinionsbildas för att det är på det viset i vart fall. Om det är så i verkligheten kan man ju kanske tänka sig då att om nu Xi Jinping säger att han har i alla fall kommit fram till den punkten att nu jävlar är det räfst och rättarting som gäller. Och så att säga, ja, rensa giftet från benen i Kina, och rensa ut den djupa staten. Och eh, då kan man väl säga så här, förmodligen känner Mike Pompeo som före detta CIA-chef till att den djupa staten faktiskt finns i USA också. Och till yttermera visso så känner Sergej Lavrov också till att det existerar en, djupa stat, en djup stat i Ryssland. Det är alldeles säkert. Att Receptype Erdogan känner till det, det kan vi vara helt säkra på, för det är därifrån greppet kommer i början på 1920-talet där. Efter då sykes doktrinen och Balfour-deklarationen och sedermera då freden i Lausanne eh, 1923. Då, ja som sagt, den här bilden som vi återkommer till hela tiden som Joe har tecknat. Den beskriver faktiskt det här mycket väl, vill jag nog påstå. Och eh, ja, det är ju faktiskt bara att titta efter och se på. Ser man på alltså. Det verkar vara precis som vi säger. Det blir så igen, av en slump. Eller också var det så att det kunde faktiskt inte bli på något annat sätt. Och det, var, det är ingen som pratar om eh, rymddödler och eh, illuminatser faktiskt. Utom svenska medier som har börjat prata om frimicklare. Och det, redan det då borde få folk att tänka efter lite. Är det verkligen så här? Om det här står i Expressen, är det verkligen meningen här? Är det för befolkningens bästa eller är det för ägarnas bästa? Som ägardirektiven är gjorda för den tidningen eller den publikationen. Vilket kan det vara? Det är inte skitsvårt nu kan man säga. Det är faktiskt rätt så givet helt enkelt. Och Hillary Clinton, hon skulle kunna tänka sig att ställa upp och, och ja, vara med i Biden-administrationen. Ja, det tror vi fan det att hon kan tänka sig. För det andra som hon inte har så stor lust med, det är det som väntar henne i verkligheten. Och man kan säga att nu är det nog panik på rätt så hög nivå, högre nivå än vad det var tidigare i alla fall, det är jag helt säker. Och hon säger naturligtvis också då att nu är det verkligen hög tid att se till att Donald Trump inte får fortsätta med sitt presidentskap. Det måste helt enkelt stoppas, punkt slut. Det här är ingenting som strategerna hos Donald Trump inte är medvetna om och man vidtar naturligtvis mått och steg för att så att säga motverkar de här olika utspelen hela tiden. Självklart är det så. De, de är inte hjärndöda på något sätt och de chansar inte. Och det här svenska med att tro att politikerna är dummare än befolkningen. Vänligen, tack! Låt bli och bladdra på det sättet. Vi sitter inte här för att befolkningen är smartare än politikerna. Det är inte därför vi befinner oss i den situation vi gör nu. Det beror på att befolkningen har varit lat och oduglig när det gäller sin intellektuella spänst och träna den. Befolkningen har varit intellektuellt lat, punkt slut. Och nu gäller det att göra någonting åt det här, verkligen. Och samhället kan bara utvecklas om befolkningen, eller, ja, utvecklas, eller om befolkningen och individen utvecklas. Ja. Och Det här måste vi alltså komma till rätta med och det är vi på god väg att göra. Som vi sa, det här går jättebra. Men vi får inte falla i den här fällan och säga att, det är att politikerna är dumma i huvudet. De vet vad de gör och de gör av egennyttiga skäl, punkt slut. Och där spricker alltihopa för befolkningens vidkommande och ingenting annat. Och som sagt, det här med att Hillary Clinton inte behöver vittna den 9 september längre gällande de här servrarna. Det som Judicial Watch har krävt ut handlingar från då i olika domstolar. Ja, det är bara vad det är och det har att göra med vad Kevin Kleinsmith har tagit sig för i det här. Det behövs ingenting utan den bevisningen är så att säga färdig och den kommer levereras från annat håll och därför är Hillary Clinton jättestressad. Och här i Sverige då, i världens mest Clinton soros land, där, ja, som sagt, det står en liten förändring i verklighetsuppfattningen för dörren. Och eh, ja, det är väl pinsamt att se hur det här börjar så att säga, ja, sägas tvärt emot. vad man har sagt tidigare nu, helt plötsligt, utan att för den skulle tala om att varför man sa som man gjorde tidigare. Och att man kanske agerade lite i egen sak då. Men internet glömmer inte, så det spelar ingen roll. Det kommer ikapp med tiden. Så enkelt är det med den saken också. Och... Eh, det är väl så, när det gäller de här sakerna, så är alltihopa någonting som går tillbaka till de gamla då och de gamla ostindiska kompanierna då, företrädesvis. Vi kan konstatera att Indien är ja, institutionaliserad korruption. Det är också precis som Kina är, beroende på en långvarig närvaro av den djupa staten. Det är naturligtvis att egennytta finns där också och det har varit oerhört lätt att korrumpera människor genom historien. Statsförvaltningarna består till stora delar av de här jävla lökarna som har då så att säga sett till att rättssystem och statsförvaltningar inte fungerar i enlighet med vad befolkningen uppfattar att de ska göra. Och ja, svensken är ju... reagerar ju inte längre på att en politiker klarar sig undan. Jag menar, vi köper det här i Sverige att vi har ett konstitutionsutskott som vi inte delar ut några påföljder överhuvudtaget. En prick. Okej, okay. prick, prick. Och så händer inget mer. Är det bra eller dåligt? Men det går inte att sitta still nu bara utan att öppna käften. Antingen man har munblöjan på sig eller inte. Svensk tiger förvisso, men nu ska den på munblöja också. För sig. Nej, det går bort nu alltså. Nu är det fan uppryckning som gäller. Så det är ingenting att diskutera om. Vi kan ju säga så här att i Japan så finns det en Ja, ganska bister historia också i de här sammanhangen. Det är naturligtvis så att Japan har varit kontrollerat hur länge som helst och alla de historier som har varit med Japan och den samverkan som har varit med så att säga brittiska underrättelsetjänster och för det svenska intressen också för all del då. minns framförallt och Hirohito har Hirohito, Serafimerorden direkt, myndighetsstaden, eller när man fyllde 18 år och så vidare och så vidare. Och det här med kärnvapen och så vidare, det som ledde fram till Koreakriget och så vidare till det kalla kriget. Och så, svensk inblandning är enorm alltså. Och eh, ja, det var ingen bra tid helt enkelt i den regionen i början på 1900-talet. Det var hårda bud helt enkelt. Och eh, det är ju inte så att deras självbildsrevision uteblir på något sätt. Det där duger inte att vila sig på alltså. Det där är bluff och skit och precis som allt annat på resten av planeten där de här dårarna har hållit på. Och det som är lite så signifikativt i de här sammanhangen just nu, det är när Xi Jinping får man ju ändå anse vara liksom en världsspelare på den geopolitiska arenan. Man skulle kunna tänka sig att man även kan anse det om Donald Trump, även vad oavsett vad svenska medier påstår om den saken. Och, och man kan väl säga att eh, Recep Tayyip Erdogan är det också sådär. Och eh, ja, man får väl nästan anse att till och med Vladimir Putin, fast han har elaka ögon, sorterar i den grupperingen. Ja. Men eh, även om de är så att säga påfallande eniga om vad det här är för något problem, så är det här är inget problem som existerar i verkligheten. Sverige eller i blöj, ja, munblöjlandet. Då. Där har vi inte det här problemet. Det finns ingen djupstat här. Och som sagt, men ändå pratar omvärlden om så att säga, Stockholmsbyråkratin, Stockholmssyndromet och Stockholmsskolan. Det är internationella begrepp. Och ändå så finns det inte här i Sverige på något vis, i någon negativ mening i vart fall. Det är istället någonting bra som, ja, vad man ska säga, alla borde ta till sig helt enkelt. Verkligheten är nu den att den kommer i kapp och knackar på dörren och det kommer att visa sig att eh, det här var inte alls så jävla lysande. Inte faktiskt ur ett enda perspektiv för någon part utom de enskilda vinstmaximeringsintressen som ligger bakom spektaklet. Så jävla illa är det. Och eh, Japan tycker då att eh, de minns hade sin minnesstund då av 75 år efter kriget och ja, de kan ju konstatera då att det kryper på här nu. Och eh, där är det ju så illa då att eh, Ebenomics gubben då, Abe, han eh, har härkomst som heter duga. Det var jävlar ingen snygg gubbe det där som slapp undan åtal för brott mot mänskligheten. Men som sagt, fördjupa er gärna i det. Det finns massor. Ni kan eh, skriva till exempel Abenomics eller bara AB, ABE, -E. i sökrutan så kommer ni få er till livs en eh, hel massa konstiga saker som inte svenska medier eller svenska historieböcker någonsin har betalt, eller berättat för någon. Faktiskt, av en anledning givetvis. Och eh, det här den här självbildsrevisionen den kommer naturligtvis få rätt så, ja, inte ödesdigra, jo kanske i många fall också ödesdigra, men, men dramatiska konsekvenser kan vi väl kalla det för åtminstone. I och med att, jag säga, för folk, deras värderingar och känslogrund, eller och värderingar kommer då alltså, förskjutas eller försvinna i princip, alltså allting blir meningslöst. Och eh, det här kryper på redan nu ordentligt dramatiskt. Alltså, det visar sig då att i ja, till exempel i USA då, så är det 25 procent av yngre vuxna då, som under den här coronakrisen då, eller lockdownperioden då, så överväger att ta livet av sig. Så illa är det alltså. Och eh, Det är klart att när hela så att säga, värdegrunden kommer att ifrågasättas och raseras, ja, då blir det naturligtvis en mycket speciell situation. Och Det här ska man också ha i beaktande ja, i fråga om hur, hur man egentligen beter sig. Men så länge man håller sig till saklig grund och beskriver sakförhållanden så har man ju ingenting att oroa sig för på det viset. Alltså. Men det här med fingerpekningen är väl inte kanske det där hundra i alla lägen. Och naturligtvis när det här kommer upp då, vad som har varit då med de här kolonialväldesfasonerna och så vidare så dyker det naturligtvis upp folk som vill ha nytta för sig själva naturligtvis och kräver skadestånd för sina förfäders vidkommande. Det gäller naturligtvis även för Sverige och vi hade ju någonting som hette Sankt barthélemy som var då kan man säga en slavbörs. Då då såklart, vi för svenskar förstod redan tidigt på, sig på begreppet att skära emellan bara, profitera på alla andras verksamhet. Tog sig mera uttrycket uttrycket att bli neutral med allt vad det innebär och så vidare. Och ja och då är det då så att säga, då kräver man då ursäkt av kungen men då ska man också till saken föra in då att den här kungen vi har nu, det här kungahuset, det är en borgarkung, det är ingen riktig kung. Alltså det är någonting som har importerats av intressena bakom de ostindiska kompanierna för att hålla folket på mattan. Eller säga glada och nöjda har någon att titta på. Lite idolbilder har hänt i veckan eller på den tiden kan vi säga. Lite det stuket alltså. Och eh, ja, det har ju gått med viss framgång får man ju ändå ge dem den delen. Men nu börjar det väl spåra ur i alla fall äntligen. Och det är väl ingen riktigt som tycker att det där är sådär jävla hundra. Ur något perspektiv. Och är det så att det inte ens är på riktigt, ja då är det väl inte heller mycket att ha då. Då, då kan det väl spela kvitta kort sagt. Och eh, det här, så att säga, ja, man ska säga så här, skadestånden är ju naturligtvis någonting som sprids överallt då, det här med slavhandeln och så vidare. Och Sverige hade ju naturligtvis den här slavhandelsbörsen då på St. Bartolomeo. och de som så att säga, var fäder till de här dumheterna, det var naturligtvis de gamla vanliga Axel Oxenstierna och Louis Så det är... Ja, bara som det är. Och industrialismens fader De är alltså den industrialismen bestod för övrigt alltså mest av att tillverka kanoner. då En lättare och mer effektiv typ som så att säga lämpas mer för slagfältet än tidigare. Och ja, där var redan då, var starta tidigt de här. Så det är, ja, helt enkelt. Det är bara som det är. Och ja, vi kommer väl in då på Återigen vad det handlar om idag, det är ju det här när man tittar på Vitryssland till exempel så är det ju märkligt då med Wallmark och gänget och Kent Härstedt heter han som står och skränar nu och har så. Han, jag vet inte om Wallmark skränade på Majdan, det är jag osäker på. Härstedt vet jag skränade i alla fall. Och vad, vad Majdan var för någonting, det, vet, det kanske inte som så många har, är liksom de flesta fattar vad det där var för någonting. Och det, det fanns ju faktiskt i Ericsson big time då när det där spelade ut så, Och det gör de faktiskt i eh, Vitryssland och Belarus också. Och ABB också dessutom. Så det är så att säga åtminstone en triss. Fast det är två då, men eh, kraftförsörjningen och eh, telekom, det är två rätt starka medel om man ska kontrollera ett land alltså. Det är ju inte så mycket att diskutera utan dem så händer inte just så mycket överhuvudtaget. Och eh, ingen, så att säga, ja, kliver på dem som kontrollerar de delarna utan det bli, att det blir påföljder. Det är helt säkert. Och eh, följaktligen måste Lukasjenko går på lina nu när han närmar sig Ryssland och det är därför det skränas så in i helvete här i Sverige. Naturligtvis. Och EU-projektet ställer lojalt upp och sätter in sanktioner mot Lukasjenko och Vitryssland. Och det tror väl fan det. Det är inte så att EU har jättemycket att välja på i den delen. Det är bara att göra som man blir åtsagd och ingenting annat. Och eh, Ja, sen så kommer vi vidare in på vad Sverige håller på med internationellt. Då tittar vi på Edward Snowden då till exempel. Och det är ju massa då snack om att han jobbar för den djupa staten. Kan man uttrycka det som om man vill. Men han har ju haft den goda smaken att han har gjort det han har gjort. Och visserligen har han ju jobbat för NSA som ja, så leverantör där och underleverantör. Och Det kan man väl säga så här att det, det kan man ju no i någon mån betrakta som en djupa stat Men alla inom de här olika entiteterna och underrättelsetjänsterna är ju inte dåliga människor. Och om man ska se det ur då Admiral Rogers perspektiv innan han tillträdde. Så hur skulle han få ut den här jävla informationen på något vis till någon? Utan att det blev en säkerhetsläcka så att säga med straffpåföljder för någon. Det finns inte just så många andra sätt att göra det här på än vad man faktiskt gjorde i det här. Och han har ju suttit snällt i Ryssland under den här långa tiden också. Mycket riktigt. Och nu höjs alltså så att säga, röster och till och med den amerikanska presidenten Donald Trump har ju faktiskt talat om att så att säga benåda Edward Snowden för de här förehavandena. Och det är klart att om man tänker sig då vad Klapper, Comey och Brennan har på med som chefer för de här underrättelsetjänsterna där man som uppenbarligen enligt vad Kevin Kleinsmith just har erkänt och dessutom finns tekniskt bevisat. Vad de har ägnat sig åt för någonting, då får man säga så här att ja, då är ju risken ganska stor att de kanske har gått, hoppat över skaklarna några fler gånger till att börja med. Och då kan man väl säga så här, då är väl USA ett stort tack skyldigt till Edward Snowden för att han har påvisat alla jävla oegentligheter som för sig går. Och det är ju ingen diskussion om vad Donald Trump tycker om underrättelsetjänstkollektivet i det här läget. Precis som Xi Jinping som just satte polischefen i Shanghai bakom lås och bom och så vidare. Och det finns ju mycket ja, människor i rättssystemen där som helst i de här olika länderna. som så här ingår i entiteten den Djupa Staten då. Och det här är naturligtvis någonting som kommer att slå igenom i kärnan på den Djupa Staten, givetvis. Och där finns ju alltså kontrollen över telekominfrastrukturen och inte särskilt sällan heller kraftförsörjningen till länderna i fråga. Och eh, ja, Sverige sitter ju där de sitter i så motto. och eh, det låter ju lite förmätet att säga att det är landet och det är Sverige och det är svenska befolkningen. Men det är svenska befolkningen i så mått att vi har varit så lata så vi inte har sett till att det här har omintet gjorts. Så är det och så kommer omvärlden att se på det och det kan inte vi göra så mycket av. Vi har att anpassa oss till omvärlden i det här. Varken mer eller mindre, annars kommer de så att säga överhuvudtaget inte vilja ha med oss att göra framgent. Vilket man får i så fall ha den största förståelse för. Vi måste bära våra egna ja, laster och rätta ut de frågetecken som finns till utropstecken. Det är inte mer än så. Och naturligtvis så talar väl Lukasjenko vitt och brett om nu att han är utsatt för färgrevolutionsförsök. Vem som så att säga instigerar de här färgrevolutionshistorien. är ju naturligtvis känt i det mest Clinton soros landet på jorden enligt eh, Open Society Global. Så hackat och klart. Så ja, det är väl bara 87 procent av svenska politiker som tyckte att Soros var en bra människa eller? och tyckte att Clinton borde ha vunnit valet. Och det kommer nu visa sig vad det här är för någonting. Clinton behöver som sagt inte vittna. Det finns ingen anledning längre. Den bevisningen kommer säkras från annat håll och hennes utsaga kan nog med ganska gott fog misstänkas för att vara lite vinklad och i alla fall inte dela ut hela bilden av verkligheten. Och eh, ja, vi kan väl eh, konstatera då att sagorna börjar att eh, revideras. Man har hittat fysiska delar av Adolf Hitler och med DNA fastställt att han faktiskt dog i den här bunkern. Till saken ska man då naturligtvis föra argumentet att eh, det var inte så att Adolf Hitler inte begrep vad det var som hände på slutet i vart fall och förmodligen ganska långt innan dess också. Och eh, han eh, ja, gjorde ju vad han bedömde var det mest lämpliga. Och eh, med det sagt inte att det var någonting bra han gjorde det här med att sälja sig till ja, den djupa staten. För det gjorde han ju på tidigt skede naturligtvis. Och, eh, hur så att säga, hela spelet gick ut i den, det återstår ju att reda ut men det är klart det finns ju många, många, många märkliga turer kring det här och inte minst vad det gäller då det tyska underrättelseväsendet och den verksamheten och framför allt som vanligt telefonsystemen och de människor som var alltså inblandade där då då i teknologidelen. Det är mycket och, och sen ska man ju naturligtvis inte heller glömma då kryptografen och hela det här och eh, absolut inte svenskt Ibland i de här. det ska man absolut, absolut, absolut inte glömma och heller inte Thulehusets roll i det här med Maxwell och allt som har varit här. Det är så och det är en enorm mängd information naturligtvis som krävs för att få ihop hela bilden av världen. Men frågan är om inte den är mindre än alla de här sagorna som har berättats för oss under hela våra liv. Det är väl nästan så. Va? Och det kommer att bli oerhört spännande närmsta tiden. Beroende på de här stora spelväxlarna som kommer nu. Det är liksom ingen diskussion om det. Det finns ingen som helst möjlighet att det här inte blir väldigt speciellt. Någonting som vi aldrig upplevt. Helt säkert kommer det att bli så faktiskt. Och hur svenska medier ska hantera det här det är ju naturligtvis svårt att se eller förutse och säga. och ja, Det är ju liksom lite löjligt när de hävdar då ja, att EQT's aktieutveckling har gjort många av ägarna där rikare än någon i familjen Wallenberg. Visst, visserligen kontrollerar Investor det. Det är ingen i familjen Wallenberg privat som kontrollerar något där. så det är det stämmer ju för sig men det var väl kanske inte riktigt hela sanningen då ändå. Och så fanns det preferensaktier och så finns det optioner och så vidare för att dölja det verkliga ägandet. Så det är ju liksom inte. Men de kanske glömde det på hemmaplan den här gången. Vad vet jag. Helt enkelt. Och eh, som sagt. Kleinsmith vet var kropparna är begravda och den kommer falla rakt in här. att... Eh, Xi Jinping rensar i Kina. Kommer naturligtvis med bäring på att det är ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Alltså grunden för de senaste tidens som man sa från Peking då. Det kommer naturligtvis också spela en enorm roll i det här. Och det kommer inte att leda till att folk i utomlands tycker att Sverige är något bättre. Det är upp till oss själva att visa att vi förtjänar det, att bara sitta still nu och inte säga någonting och i efterhand inte kunna belägga att man har gjort ett skit för att tala om hur jävla illa det här är. Det kommer inte att lända någon till heder. Det är helt säkert nu. Och Vladimir Putin han hävdar ju då att den här händelseutvecklingen i Vitryssland eller Belarus, den kommer att vara avklarad snabbt och det är naturligtvis fullt möjligt att han har rätt i det. Han har ju naturligtvis ett oerhört rätt underrättelseunderlag för att göra det uttalandet och han sitter inte och chansar naturligtvis. Han är mån om att det här ska gå leda i mål och vill helst inte bli belagd med att hålla på och svamla med om dumheter. Och ja, vad som har hänt då för, vid tiden för 2017, det börjar komma upp nu och 2017 så blev ju Donald Trump president. Han svors sin där i januari. Valet var ju 2016. Det som händer då samtidigt som det här, det är att det blir en jävla fart på techjättarna alltså. Då. Och Det blir som en riktig etableringsfeber <laughs> för att hamna i Sverige. Mm. Och eh, ja när SvD kör upp då att Amazon förhandlar med Bonjers, Nu är det ingen som på allvar längre tror att Bonjers kan säga någonting som inte Investor håller med om. Så är det ju naturligtvis inte. Glöm det bara. Då stänger de av telefonerna helt enkelt och elen i värsta fall. Om de inte är lydiga, som man gör i andra länder och hotar med. Det går att göra så här hemma också. Vilket vi nog kommer att få se prov på vad det lider. Helt säkert nästan. Och då vet vi i alla fall när det är hårda förhandlingar mellan Amazon och Bonniers. Ja, <här> fine, då vet vi vad det är. Amazons varumärke är registrerat på en fysisk eller juridisk person i, Lux i Luxemburg, alltså amazon.com. I alla fall var det det för ett tag sedan och eh, efterhand det spreds och spridas på internet så är det väl inte otroligt att det har, så att säga, Sökbarheten på det där kanske har minskat. Det brukar ju vara så faktiskt för när till och med Svenska Dagbladet skickar upp att, eller om det var Ivar Arpi, jag kommer inte ihåg, men det kanske var i Svenska Dagbladet nu, då, ja, att Google manipulerar sökningarna. Ja, då får man nästan anta liksom att i och med de här ligger numera till stora delar här i Sverige med sin serververksamhet. Ja, då är, har du nog en hel del med FRA-lagen att göra och det här med att man måste lagra data. Det är nog inte obetydligt faktiskt. Och om man drar igenom så Atlantkablar till exempel och drar dem längs E14. Sådär. Ja, in från Trondheim då. Ja, då finns det ju en lagstadgad skyldighet att spara på den här informationen. Så det är ju klart att de är ju kanske rätt måna om att den här så att säga, trafiken ska gå just den vägen. Det blir ju så att säga jättebra med de här, och ha alla de här servrarna då. Det blir ju fint. Och, och där måste man ju faktiskt slå ett slag för det här med det här molnen då som man snackar då. Att Amazon Web Services, det har vi delat miljoner gånger snart alltså. Det här med att det här är ju liksom ett kärnteknologi i telekom infrastrukturen där, den är ju Ericssons därför är det också samarbete mellan Ericsson och Amazon. Fast då Amazon inte ens kontrollerar sitt eget varumärke eller sin egen data eller någonting annat heller då. Men, men hur som helst, det är ett samarbete i alla fall. Och då kan man väl kanske säga så här att när det nu kommer framåt och, och det kommer att visa sig att det faktiskt är rätt så mycket av den här verksamheten som styrs och kontrolleras härifrån. Det här finns ju belagt då också. Det är redan då tidigt då på den tiden Ingvar Åkesson var chef för FRA. Och ja, i den här Swedish Kings of, of, of Cyberwar. Och ja, det är inte heller, och det är en sån grej som kommer fram efter Edward Snowden då. Och Det är klart att det här är ju liksom ingen och Därför, skri, därför är Wilhelm Agrell tvungen att skriva den här boken. Vem kan man lita på? Det är ju som en ren skademinimeringsinsats helt enkelt. Och Det är ju naturligtvis inte så lätt att lägga det här pusslet själv om man inte har en jävla massa insikter från början i de här frågorna. Det är ju givet så alltså. Det här är ingen, alltså. Man letar sig inte in i det här och, och hittar. Du måste ha någonting. Eller också måste du få hjälp att hitta. Eller, ja, så Och så vidare. Då, då kan, det här, kan det här reda sig så att säga. Men som sagt, det måste vara jävla hårda förhandlingar mellan Amazon och Bonniers. Det kan vi ju konstatera. Och eh, det är väl inte så där jättesvårt att tro att eh, det kommer ta slut med mycket av de här sagorna. Ganska abrupt helt enkelt. Och en av de delarna är ju naturligtvis brittiska underrättelsetjänstens samverkan med japanska delen av den djupa staten. Alltså det är så här, Svarta draken hette den då. Så där. Och de här pysslar med en massa saker. De mördar premiärministrar både hitåt och ditåt. Liksom. Och de hade en finansminister som heter Takahashi som man kan se som lite grann vad han rörde sig i och vad han höll på med. och såna här Där kan man faktiskt ganska tydligt se vad Mönstret så att säga om man bara följer honom. Och eh, det är många som börjar så att säga se att det här blir lite tokigt nu. Och eh, ja, till exempel människosmugglingen den är ner och då är det jättebra att ha stora rederier. Och till och med rederier som har färgterminaler och Det är jättebra att kontrollera logistik om man ska hålla på med sån här verksamhet. Och Som av en jävla händelse så är Skandinavien enormt stort i de sammanhangen. På global skala alltså. Och Det är ingen tillfällighet såklart. Och Vi får väl hoppas i alla fall att det här går under rimligt ordnade former. Det är ju naturligtvis så att många kommer ju att bli sura. Så är det ju. Helt enkelt. Och en sån som hänger i ordentligt det är William Binney före teknisk chef på NSA. Deras, amerikanska motsvarigheten till FRA. Han är på hela tiden och han skriker om den här ja, DNC-läckan då. då så den hackade någon hackade DNS-server, det, det är ju tekniskt belagt då att det kan inte vara varit så utan överföringshastigheterna visar att det måste varit en stick eller motsvarande. Vi har också naturligtvis tjatat om det här många gånger och vi tjatar om det en gång till eftersom det är någonting som uppenbarligen kommer att komma upp då. Och han har ju då, han ju uttalar sig i ja, varhelst han får utrymme nästan. Alltså, ja, Företrädelsevis i stora medier gör han ju det. Och dock inte då naturligtvis i CNN och bla bla blablabla. Liksom är ju inte mycket bekänt och han skulle ju aldrig bli uppsläppt där. Så, eh, att de här herrarna då samarbetar och samverkar i de här delarna, det vill säga Xi, Erdogan, Putin och Trump, det har vi illustrerat med en bild och det visar sig ju nu att de åtminstone kan enas kring att de har den djupa staten som problem. Och då är det ju frågan om Sverige har någon roll i djupa staten eller inte då. då. Så är ju så att säga hela pusslet klart som vi har beskrivit det i så fall. Och ja, det börjar ju liksom bli lite halvsvårt att bedöma. Jag har, skrivit, vi har delat någon länk idag och skrivit att nu är det väl ändå dags att folk håller käften. Man tycker det vore smakfullt ändå alltså. Det är liksom inte så mycket kvar att diskutera nu. Det tar bara en massa tid. Men det är klart att de vill ju ha kvar sin tid som de har haft. De vill att klockan ska stanna. De vill ha status quo. Så de lär ju inte trista i Ja, brå i vårt fall. Det är så att allt fler parter så att säga går med i eh, fredsprocessen i Mellanöstern och eh, det är märkligt någonstans att det är så svårt att förstå. Netanyahu må ju ha varit vad han har varit och gjort det han har gjort. Det är ingen diskussion om. Men han har sagt några saker som är värda att ta till sig. Han har sagt att här i Israel har det har aldrig varit demokrati, aldrig någonsin. Här har alltid den djupa staten bestämt. Men det vill liksom inte gå in i huvudet på folk. Israelsidan är ju naturligtvis Mellanösterns enda demokrati. Det spelar liksom ingen roll om deras premiärminister skulle säga nej, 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 det vill inte se helt enkelt. De De helt enkelt. Ja. Ja. Och ja, förenade Arabemiraten sluter i alla fall fred med Israel. Och om man ser det som så eller ur det här perspektivet att om nu Netanyahu är medveten om att den djupa staten hela tiden har varit den styrande faktorn i Israel, så finns det ju en risk att statsledningen i Förenade Arabemiraten är medvetna om vem fan de köper sin krigsmateriel och då inte minst sina stridsledningsfunktioner. De kan ju känna till vem det är de köper dem av. Det skulle kunna vara så. Och om de känner till det, då kan man säga så här att det möjliga konfliktskapandet, om de inte vill vara med i det här konfliktskapandet längre, då blir så att säga, det möjliga konfliktskapandet det blir rätt kraftigt beskuret. Och I och med att det blir ett kraftigt beskuret så ökar naturligtvis desperationen hos den djupa staten för att kunna skapa, skapa, skapa konflikter, för att etablera fokusförskjutning ifrån vad som verkligen sker. Och vad som verkligen sker, det är i grund och botten är det, det ekonomiska haveriet då, som kommer som till en följd av att betalningsmedlet är privatkontrollerad räntebelastad skuld och att systemet numera är skuldmättat. Det tror jag ni hade hört någon gång faktiskt mig säga. Och eh, om vi hoppar tillbaka till USA så kan vi konstatera då att i och med säga, samarbete i det här då så blir det naturligtvis så att det blir ytterligare människor som kommer att bli inkallade för att vittna under ö. Edås, precis som jag sagt, det här kommer att växa i under lång tid framåt. Det här är inte slut på väldigt länge och det måste gå till så. Det går alltså inte att eh, köra ut folk för avrättning och sen var det inget mer att prata om. Det här är så att de här rättsliga processerna måste ha sin gång och annars så får man ingen trovärdighet i det här systemets långsiktiga hållbarhet. Helt enkelt. Och eh, ja, Julian Assange är naturligtvis en annan faktor i det här och Julian Assanges kopplingar till Sverige är väl inte så där kanske ja, jättemycket att brodera ut sig om i det här. vad De flesta känner till vad det här handlar om. Jag tror att ja, Robert O'Brien, alltså den nationella säkerhetsrådgivaren i USA, han säger det ganska bra. Han säger ju att det här handlar om svenska rättssystemet och ingen kanske person på jorden, ja det ska väl vara då, och då men... belyser det bättre än vad Julian Assange gör och det jävla spektakel till rättssystem som Sverige visar upp i fallet Assange. Och ja, ja vad ska man säga att Claes Borgström inte orkar vara kvar? Det kan man ju fan fatta nu alltså. Om man inte har fattat det förr. Det ser lite mörkt ut på den delen helt enkelt. och eh. Saudiarabien gör ju naturligtvis vad de gör och de drar tillbaka finansieringen från Aramco till, eller ja, i då en rad olika företag som Facebook och Shell och BP och Pfizer och Pfizer och ja, och så vidare. Och ja, Qualcomm som är intimt kopplat till Ericsson. Och det gör man inte utan anledning naturligtvis. Att man dessutom i samma veva sätter in tio kvinnor i ledningen för ja, islams heliga platser, Mekka och Dina. Det säger någonting om den här, dels sekulariseringstakten som han håller sig med, MBS eller Mohammed bin Salman. Och dels då vilken sida eller hur man väljer hur den framtida utvecklingsriktningen ska se ut i det här. Och det kommer inte gynna den djupa staten. De här människorna som han låste in på Ritz Carlton. Och ja, halva släkten dessutom, det saudiska kungahuset. De så att säga sympatiserar ju med den djupa staten. Mohammed bin Salman gör det alltså inte. Och man kan säga så här, att det inte varit mera stök kring den här Kashoggi-grejen, det kan vi nog vara helt övertygade om, beror på att Mohammed bin Salman och Recep Tayyip Erdogan, de delar uppfattning om hur verkligheten ser ut. Och båda två har fullständigt klart för sig vad den djupa staten är för någonting. Att lämnar Turkiet och tar en smäll på 10 miljarder spänn för att komma därifrån snabbt. Det säger någonting också. Det är inte så att Mohammed bin Salman inte vet att det här Qualcomm sitter integrerat med Eriksson där Den sitter fast i Eriksson och kommer inte loss. Skulle man ju kunna säga då. Man är tvungen att ta in så för att, så att säga, undvika ytterligare problem. Vi kan ju någonstans säga som vi har sagt tidigare också. Det här med städerna. Det är en urmodig företeelse och den kommer inte att fortleva helt enkelt. Och New York är naturligtvis utsatt för det här. Stockholm börjar kännas av det. Och det kommer att bli mycket, mycket mer av den delen. Det här innebär naturligtvis att de här kontorslokalerna kommer att bli tomma och då skriker ju alla då naturligtvis. Ja, ja, då kan det bli bostäder. Men vad ska de här människorna ska bo då? Vad ska de jobba med då? Va, vad? Det är ju som så att, det, det, att då en produktiv ytenhet och ett individantal ska försörja någonting som inte producerar någonting och gör någonting sådär. Ja, det kommer, så kommer det i och för sig bli i någon omfattning hit och dit men ja, du vet, alltså, en, en stad, det blir lite mer kostnader än vad det skulle behöva faktiskt. Det får nog jämnas ut lite grann. Den här, de här metropolerna så att säga, de, deras tid är och förblir över. Och eh, när vi kommer till situationen i Vitryssland framgent så är ju då Tjernobylflickan, hon är redo att ta över säger hon då. Sådär. Ja, det är ju inte riktigt sant kanske. Det är väl ingen som är sådär superpigg på att eh, kliva framåt av första smällen. Så mycket kan vi väl säga. Så det är inte så mycket ledarkvalitet och i de här då. då. Det är väl det som är problemet just så det finns ingen, de har inte lanserat någon heller. Och Det äh. Det där kommer med all sannolikhet att gå ganska smått. Det blir i, bäst, eller i värsta fall lika jävla dumt som det blev i Venezuela helt enkelt. De har den här tramsmarionetten hängande där då, då. som en trasa. Men han kommer försvinna vad tiden lider också. Hur som helst, Tjernobylflickan är ju lite komisk då i den delen därför att det kopplar ju in till Ukraina i det här och där vet vi alla då att där finns Westinghouse och ABB i, som nyttottagare av kärn, eller kärnkraftolyckan i Ukraina. Och dessutom då för, ja, för att föra smärta till skada då så ja, är, det, är det ju någonstans så att Robert O'Brien han, han uttryckte ju då att nej men de tänkte använda den här pandemin precis som de använde Tjernobyl-olyckan och göra en tv-serie av på Netflix. Och då är det ju frågan om vi kan prata om alltså. Men det är som sagt, det är svårt att acceptera att det är så här. Men ni kan vara lugna, det kommer att visa sig. Och det blir som jag har sagt hittills och det kommer att garanterat bli det nu också. För blev det inte det, eller så att säga, slog det inte fel då så är det helt säkert att det kommer att slå fel framgent. Och när Kalifornien inför förmögenhetsbeskattning kan vi väl räkna med att då kommer demokraternas inflytande att minska rätt så dramatiskt. Och när det gäller då Europa också i det här sammanhanget då, eller det här jävla EU-projektet då, som är då ett gammalt sketet CIA-projekt initierat av brödna Dall och Ja, Investor då, i bakgrunden och så, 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 mer effektuerat av den här Donovan då. Så. Och sedermera så, CIA-chef och så vidare. Men eh, ja, överallt då och, och så vidare och så vidare och så vidare allt det här. Men eh, det här är ju en, ja, en riktigt löjlig grej som inte kommer att hålla och kan aldrig, aldrig må, möjligt. Alltså det har aldrig varit en möjlighet att det skulle kunna komma hålla. Det måste haverera. Och det kommer att haverera. Det är bara frågan om hur det här ska havereras med minsta möjliga friktion. Det var alltså som var frågan. Och samma sak med den här skiten med NATO. Israel har ju i alla fall liksom en hel del tagit reson och det kan man väl säga först och sist att det var inte först jag trodde att Bibi Netanyahu skulle spela den roll han nu spelar. Det kan jag säga. Men tack som fan alltså. Det är riktigt bra alltså. Och ja. Det är naturligtvis så ingenting som glädjer den djupa staten att de här fredsprocesserna går på som de gör där nere. Det är naturligtvis hur dåligt som helst. Mellanöstern har varit en utmärkt konfliktmotor för att man ska kunna exploatera. Helt enkelt. Härska en söndring och så vidare. Och Mike Pompeo börjar väl bli lite väl lustig. Han är som en festlig typ. Han garvar med en garv i mungipan hela tiden. Liksom. Sådär, och ähm, ja, Han säger att det finns ingen annan stat som kan blockera de här multilaterala sanktionerna. Och äh, ja, Jag vet inte vilken stat han menar just, men det kan man ju säga. Att de här multilaterala sanktionerna riktas ju mot enskilda företag och inte mot länder. Sådär, på det sättet. Det är ju företag som lider av det egentligen. Så man får ju liksom läsa lite mellan raderna vad det är han egentligen säger. Men han är jävligt duktig på det. Det måste man ge honom. Verkligen. Imponerande. Och eh, svenska kronan ligger på ny toppnivå och det finns det finns det förklaringar till ska man säga. Jo, jo, Det finns massor med förklaringar. Inte så många av dem har egentligen bäring på verkligheten. Men man kan säga så här. En komisk ja, passage här. det här är Blackrock. som Federal Reserve har anlitat för, så att säga, finansiell rådgivning. Det också visat sig så att svenska Riksbanken har också anlitat Blackrock. Och då beror det ju antingen på att båda de här då har, så att säga, ja, kontroll över sin egen verksamhet och Blackrock gör som de vill. Eller också är det på ett annat sätt. När det gäller Federal Reserve så kan vi väl <kör> nästan säga så här att det är ganska säkert att Trump-administrationen har tagit, i alla fall ett bestämt tag om styrpinnen. Det är nog ganska säkert. Och Riksbanken har kanske inte just så där jävla mycket att välja på i det fallet. Och att Riksbanken kan påverka den uteliggande penningmängden det är ju liksom den här sagan. Det, ja, det måste till skulder då alltså. Ja, visst. Och att så att säga utbud och efterfrågan på valutamarknaden, FX-marknaden är vad som styr prissättningen på en valuta. Det, det är ju rätt så elementärt det också. Och eh, man kan väl säga så här att det är inte något som gynnar svensk exportindustri i någon stor utsträckning att svenska kronan är hög då, eller dyr. Det kan man ju säga. Men, men riktigt så vill man ju inte formulera det här i ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedel. Man håller sig med lite mindre precisa förklaringar och, och så att säga är lite mer svävande på vad det här egentligen handlar om. Det kan också bero på, det kan också bero på, det kan också bero på. Men det kan faktiskt inte bero på det utan ett litet exportberoende land är vad det är och går kronkursen upp i vårt fall då så är det inte särskilt bra för exportindustrin. Det är inte på något vis så att Federal Reserve, den ledning som sitter där nu eller styr Federal Reserve, inte känner till att en hög kronkurs kommer påverka svensk export och att svensk export då i det fallet, i alla fall till delar, består av de bolagen som utgör den djupa staten i en rad andra länder. Det har inte de missat om vi säger som så, inte en jävla chans. Och eh, desperationen är naturligtvis vad den är då och det finns då folk i den amerikanska kongressen som hävdar att man ska blå hänge sig till våldsamheter och begå våldsbrott. Det är Ja, det är vad det är helt enkelt. Och eh, Vi kan väl säga som så att eh, det går ju inte att skriva om det här hur mycket som helst. Som Det har gjort som för många. Spinnen är döda liksom. Ingen jävel tror på skiten längre helt enkelt. Som bara tänker efter det allra minsta. Och Det är naturligtvis det skrik som diktaturer och det skriks som Men det är alltid samma telefonbolag i diktaturerna. Det är alltid samma kraftförsörjning. Hela tiden. Skiljer ingenting. Det kan variera så att det till är så som ett sambolag. Då med. Ja, men det är ju inte mer än så heller. Men tekniken den, och patenten den tillhör i alla fall Ericsson. Så det är bra med den saken. Och ja, vi Ja, se våra politiker ställa sig upp och skrika i de här leden för att eh, hålla den svenska befolkningen upptagen med saker som egentligen inte betyder någonting. Och vad, de egentligen, eller vad som egentligen sker, det talar man absolut inte om. Bättre än så är det alltså inte. Och, eh, vi, vi har väl ingen möjlighet så att, säga, att eh, missa här i Sverige då hur eh, man nu är tvungen att rulla upp de här härvorna med hur svenska politiker har betett sig och hur de här lobbyisterna har betett sig och vilka förmåner som har givits i de här techföretagen eller teknikföretagen på internet. Det är ju inte så mycket och det här växer alltså fram i samband med att Donald Trump blir president. Då accelererar det här så ända in i helvete. Och ja, vi har Stockholmsbyråkratin och vi har valutaregimen. Stockholmsskola och Stockholmssyndrom. Vad ska man säga? Världsklass. Med Nobelpris i ekonomi och så vidare och så vidare. Riksbankens Nobelpris i ekonomi till exempel. Vi ser att politiker som Wallmark går ut och pratar om att det är med i frimicklarna samma dag som Expressen börjar slå igång en annonskampanj om frimickleriet som går några dagar. Och det skulle då på något vis vara någonting annat än att skydda ägarna till medierna eller de som styr ägarna. Nej, det är det alltså inte. Inte det minsta och att det här sker samtidigt är naturligtvis ingen slump alls. Vi kan eh, ta upp den här, en av de värsta dårarna där och hans släktförhållanden är lite poäng, poängroliga också. Eller roliga. Men den här Claes Eklund då är ju en eh, jävla eh, speciell typ, alltså en ekonomen Claes Eklund. Det där kan ni med fördel googla på och kolla på släktförhållanden och se om hur det här egentligen ser ut. Och vad man har bedrivit för verksamheter och hur det här sitter ihop. Det är, liksom, det är lite komiskt faktiskt. Innan ni tar fasta på, och då kan man ju säga så här, det kanske speglar den moral i alla fall speglar den moral som herr Eklund lyckas implementera vidare. Om du nu det ska, den moralen ska anses vara samhälls eller samhällsgrundande, då kan man säga så här, då sitter vi lite halvrassligt till, lite skrynkligt, milt uttryckt helt enkelt. Och äh, som sagt, vi ska inte bli förvånade om äh, Både Edvard Snowden och Julian Assange vittnar inför kongress och senat och så vidare. Det är väl rätt så givet. Att eh, ett helt uppsjö med advokater börjar skräna om det här med Julian Assange och mänskliga rättigheter, det får vi se som helt givet också. När eh, historien ska, så att säga, ja, skrivas igen då, så återkommer vi till exempel till Iran, hur det här egentligen har sett ut. Ända bak till Mossaddeq där och som vi sa här i förra klippet och ända bak till 20-talet med det persiska oljebolaget där som ägdes av britterna. Det där är en enorm grej och det är ingenting som skiljer Iran från marken Kina, Ryssland, Turkiet eller USA i den delen. Det är lika förgiftat inuti där också. Det är, gäller att skrapa giftet från benen. I, svenska, I det svenska fallet så går ju inte det som benen bara består av gift. Det blir lite så Vi måste skaffa oss ett skelett först. Ett nytt. Helt enkelt. Och ja, stommen helt enkelt. Så illa är det med Stockholmssyndrom och sådana här andra sjukor. Vi ska slå väl ett slag för Johannas bild igen i det här. och... Bild, personerna har bilderna vad de här gör för någonting och vad är egentligen kärnan? Och vad är det som är makt idag i det moderna kriget? Och eh, som till 80 består av informationshantering. Ja, det kan man väl lätt räkna ut. Det behöver man inte utveckla så där, jättemycket. Och eh, FBI ska ju bistå i utredningen om explosionen i Libanon sägs det, men eh, Ja, vad som blir kvar av underrättelsetjänstkollektivet efter det här, när vågorna börjar lägga sig, det återstår att se. En sak är helt säker, att svenska underrättelsetjänster och säkerhetspolis och sådana grejer kommer revideras å det allra jävla grövsta. Maken till politiserade instanser. Jag menar, om Donald Trump gnäller över att Ja, Amerikanska underrättelsetjänster har bidragit i de här spiongrejerna och så vidare. Men det är inte riktigt bara vad svenska underrättelsetjänster och polisväsende har ägnat sig åt i de här sammanhangen. Det finns mer saker än så. Helt säkert och det kommer komma fram. behöver man inte oroa sig det minsta för helt enkelt. Och ja... Någonstans så kan vi i alla fall konstatera att Sverige kommer att bli väldigt kända. Inom kort och eh, det är väl inte sådär uh, jättetroligt att sådana här, uh, vad ska man säga, presser som Erik Åsbrink som sitter och postulerar en massa saker får sina önskningar uppfyllda. Man kan nästan säga att det är helt säkert att han inte kommer få det. Faktiskt. Och eh, när svenska diplomater lämnar Nordkorea och det så att säga kommer ut i DI så behöver det naturligtvis inte vara sant, men vi kan vara helt säkra på att det innebär någonting. Och det innebär att ingenting som har med förbättrade diplomatiska förbindelser att göra i alla fall. Så mycket kan vi vara helt säkra på. Och eh, med avseende på att då, herr Pompeo tackade den humanitära stormakten på hennes socialistiska nationaldag med orden då att vi, så att, vi så, att de var så tacksamma för det belägna biståndet till Nordkorea och Afghanistan helt enkelt. Ja, det är väl inte så där mycket att diskutera om så mycket. Eller i den saken. Och det rullas upp här hemma då, då. Men vi får väl se det som skademinimering i rätt så stor utsträckning nu. Och det är väl inte så där skitsvårt att tro att det ligger en rätt hård press nu på etablissemanget i Sverige. Utifrån. Helt säkert. Det är ju inte så att Xi Jinping missar de här fåtalet individer som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Ska vi gissa på att vice utrikesministern, Kinas alltså, sitter lite halvrasligt till när giftet ska skrapas från benen? Bara ett stalltips alltså. Skulle det kunna vara så att den här konstnären som sitter fängslade där nere är inblandad i den här verksamheten. Så skulle det kunna vara. Ja, och det är väl inte så många som gapar om att Kina på ett brutalt sätt lägger sig i Sveriges inre angelägenheter. Det händer ju inte. Men de omvända tycks gälla. Och hur det ens är möjligt borde kanske fler fundera lite mer på helt enkelt. Och vår... ja kära, Vårt kära grannland Norge har naturligtvis inte så att säga, fattat det här riktigt med mästerskräddare och eh, vad som blir kvar av de här investeringarna i värdepapper som det norska folket ska leva på. Det kommer att bli en upptäckt det också. Det är alldeles säkert. Det är återigen nej, det mesta handlar ju om information idag. och eh, till exempel granskningen av Swedbank och penningtvätten. Som Uppdrag granskningen, gjorde det förlänade dem ett stort pris. Och de flesta begriper ju naturligtvis att om det är ett stort pris i stora medier som kontrolleras med ett syfte. Ja, då är det värt vad det är också. Det är inte värt något annat. Alltså man blir inte glad när Expressen publicerar artiklarna och frimicklarna. Då säger man så här, jaha, då är det helt säkert att inte de betyder någonting. Det är den första slutsatsen man måste dra då. Det går inte någon annan, annars är man helt körd i huvudet. Då är man jävligt svensk, kort sagt. Och eh, naturligtvis, munskyddet kommer ju upp här, och som vi sa från början. Och det är ju jävligt viktigt alltså att vi har munblöja. Det, det är faktiskt eh, en av de viktigaste sakerna som har funnits. Eh, EQT är ett Wallenbergbolag, ett investerbolag. Och eh, någonstans så gör Dagens Industri en variant här nu. När man beskriver det här med situationen i USA på Demokraternas konvent. Och Det här är en lite konstig det, det, det är inte så att reportrarna inte fattar att de gör fel. Det är så. Men, men när den här journalisten står då och pratar och, bes, betal, eller, och, och dessutom säger då den här journalisten i studion då, som ska intervjua den andra journalisten. Då, för det är så det är nu, för journalister är alltså, opinionsbildare. Op som intervjuar andra opinionsbildare och ska få oss föreställa någonting annat än vad det bara är. Det är ju som... ja, så. Men hur som helst, den här intervjuade journalisten då har naturligtvis blivit påad då och sagt att hon naturligtvis bär munskydd. Då. Det var ett litet problem med den här det här munskyddet, det sitter här nere och näsan är öppen. Men någonstans är det också så att det här fattar de ju själva. Det är så alltså. När man släpper upp en sån grej oavsett om den gled ner under eller inte. Och, ja då är det vad det är helt enkelt. Då är det vad det är och det måste man ha klart för sig. Man kan väl säga så här att eh, det är Kina som är huvudproblemet vid det amerikanska valet har John Ratcliffe bestäm bestämt nu då och eh, ja han är ju DNI då, då och eh, ja. Director of National Intelligence. Alltså den samma sammanhållande underrättelsetjänstorganisationen. Och det är ju naturligtvis ett allvarligt uttalande. Och det innebär ju naturligtvis att de entiteter och bolag som har verksamhet ihop med den kinesiska staten. Den, ja, är hans, det är ju inte hans problem så att säga att det finns interna problem med Kina. Utan hans problem är ju liksom amerikanska problem då. Och därför så blir det, det, låter ju som att han gnäller på Kina, han är mycket väl medveten om vad Xi Jinping och hans medarbetare håller på med. Det är helt säkert, så det här är ju liksom ett spel så. Därför att det som händer då, om det är Kina som är problemet, så innebär det att bolag som samägande med kinesiska staten kommer få upphöra med den typen av verksamhet. Eller upphöra med amerikansk verksamhet. Det är så det liksom är spelat. Och Det här har folk kanske lite svårt att begripa. Så. Och eh, samma sak med det här TikTokandet. Det är, är ett sätt att lyfta fram ett problem och sen för att kunna lyfta upp bort någonting annat. Eh, Donald Trump, han ja, så att säga ja, benådade en död tant. som var död i hundra år typ. Och, eh, hon var en kvinnosakskvinna och höll på med kvinnlig rösträtt och sådana här grejer. Och det i sin tur kan det verka lite märkligt. Ett uppslag på det här det är naturligtvis att det gäller att samla kvinnoröster och då i så fall så är det väl bra om det kommer någonting som har med kvinnoförnedring att göra inom Demokraterna upp på bordet inom kort. Då skulle nog många kvinnor som känner sig förorättade i sin kvinnlighet tycker att det var nog fan bättre att rösta på Donald Trump än de där jävla pedofildårarna och våldtäktsvarianttyperna. Helt enkelt. En liten tanke då egentligen bara. Och eh, det ser bra ut för läkemedelsindustrin. Amerikanska staten stämmer och de kan naturligtvis inte stämma och göra... Som, de måste vinna för att stämma därför att... Ja, annars så skulle det naturligtvis de här juristerna som stämmer för statens vidkommande så göra dealer hela tiden. Så alltså det, det går inte. De, det finns så att säga ett vinstkrav i där. Det måste vara jättesäkert om de stämmer helt enkelt. Och man musklar inte ut den amerikanska staten finansiellt alltså med rättegångskostnader och advokatkostnader. Så det går inte. Så det ser inte så där jävla bra ut för Johnson-Johnson Johnson. i Kanada. Har den här jävla, ja, krystiga friland. Jag har skrivit miljoner gånger om henne också och det kanske är en av de skitigaste av staten, lakejerna i modern tid. Det är väl inte alldeles otroligt. Hon är ju naturligtvis då i Lima-gruppen kring det här med Venezuela och grejer. Alltså, Kanada ligger inte precis bredvid Venezuela men när man har startat den här Lima-gruppen då och så vidare. Det där är en sån riktig Carl Bildt-typ helt enkelt. Och... Eh, det blir statskupp i Mali och naturligtvis, vad finns i Mali för någonting? Jo, det finns naturligtvis ja, ja, en svensk militär kontingent eller entitet och eh, den fick naturligtvis fly hals över huvud eller inte. Det vart en militärkupp alltså och eh, märkligt militär verksamhet som har utländsk militär på sitt territorium och det blir statskupp och de är bara kvar. Helt enkelt. Eller så beror det på någonting annat som till exempel Atlas Copco eller Ericsson, som naturligtvis också finns i Mali. De andra länderna omkring stänger gränserna. De vill inte ha med det här att göra för de inser att det här kommer kunna sprida sig in i deras territorium, naturligtvis. Och eh, vad händer med Vitryssland? Det kommer inte hända någonting som sagt. Och eh, hur illa är det i Sverige? Ja, naturligtvis, Amazon fick skriva Micke Dambergs uttalanden om Amazon själva. Och eh, är det någon som är förvånad? Det borde inte vara. Vi eh, konstaterar också att Joe Biden nu är officiellt Demokraternas representant till presidentvalet, vilket innebär att eh, om eh, Joe Bidens brorsa skulle ha en ö i Karibien som ligger nära Epstein eller whatever, liksom om det här med pedofil och Ja, kvinnoförnedring och så vidare börjar grassera så blir det ju inte så bra för Demokraterna. Helt enkelt skulle man kunna säga. För att koppla tillbaka till det där och det blir ju inte skitmycket bättre av det här. Inför det här konventet då, som Demokraterna hade häromdagen då, eller igår. Eller om det var häromdagen. Ytterligare någon dag. Så kommer det upp naturligtvis bilder då på Bill Clinton som blir masserad av någon som är 22 år gammal. Han är dryga 22 vid det tillfället skulle man kunna tillägga då. Och eh, ja, jag vet inte, det är väl eh, rätt så mycket vad som har varit det här. Och eh, ja, naturligtvis EU inför sanktioner på eller mot Belarus eller Vitryssland då naturligtvis. Och ja, vi kan säga att det regnar choklad över en stad i Schweiz. Vilket kan man nog se som ganska beskrivande eller ja, illusoriskt eller så. I alla fall lite komiskt. Schweiz är ett neutralt land precis som Sverige. Schweiz har enormt, bank, enormt banksystem per capita och Sverige också. Ja, Schweiz exporterar lite choklad, klockor och så vidare. Banktjänster. Och ja, kontrolleras inte till någon liten del av Investor ska vi väl lägga till då. då. Och floderna i Kina är översvämmande och det skulle vara jävligt förargligt för många om det blev en brusten damm nu. Det kan vi garantera helt enkelt. Och ja, som sagt. Det är väl giftet som ska skrapas från benen som är det som är själva poängen i omvärldsutvecklingen nu. Och alla börjar se hur det här kokar ihop till ett. Alla börjar se att, hur fan kommer det så att ingen pratar om det här? För alla kan se att man pratar om det i andra länder. Och Johannas bild beskriver det här jättebra. Och Med de orden så får vi önska alla en trevlig onsdag. Och som sagt, vi är djupt tacksamma för det ni gör och bidrar gärna på Swish och Patreon. Se till att era vänner och bekanta prenumererar på Youtube-kanalen. Dela från Youtube-kanalen så mycket ni kan så får vi upp spridningshastigheten och öka på upplysningshastigheten. Så får vi en mer medveten befolkning och ja, det är bara så samhället kan utvecklas. Och ja, vi närmar oss den dagen då vi måste ha mellanmys. <laughs> ja, så är det i alla fall. Då så, eh, trevlig onsdag.